De här 7 begreppen ska du kunna förklara och veta vad de betyder imorgon. Om vi börjar med det första. Livsmiljö. Livsmiljö, det är den miljön man lever i. Så vår livsmiljö är ju här i omkring Motala, där lever vi. En fisk däremot, den har ju en livsmiljö som är i vattnet. Så miljön där man lever, och det är ett område med speciell natur där människor till exempel bor och arbetar. Men som sagt var, en fisk har vatten som sin livsmiljö och en älg har ju sin livsmiljö i skogen. Erosion. Erosion, det är när det kommer vind. Vindar och det blåser. Vatten, regn som åker ner och kanske för bort sand och jord och lera, och floden kanske tar med sig massor av mark. Så att vind och vatten förändrar och påverkar naturlandskapet. Och det kallas erosion. Och det håller på under jättelång tid, under flera tusen år. Så slits stenar ner och jord och mark försvinner. Och det kallas erosion. Vittring däremot, det är till exempel om det kommer ner massor av vatten i berget. Det kommer ner vatten i ett berg. Och så åker vattnet ner här i en spricka till exempel. Och när det blir kallt och det fryser. Oj, det kommer snö och blir kallt här. Kanske blir kallt på natten. Då kan faktiskt det bli frost i den där sprickan här nere i berget. Och då, puff, så sprängs berget. Det går sönder i små bitar. Och det kallas att det vittrar när berg sakta försvinner och blir, ja, blir förstört av väder och vind helt enkelt. Inlandsisen som vi hade, som låg som ett jättetjockt täcke över hela marken. Det var så tjockt så att en kyrka skulle vara så där hög ungefär. Om man jämför. Här är en Motala kyrka. Och där står du, så tjock var isen. Den tryckte ner marken jättehårt. Ungefär som man trycker ner en boll. Och sen när den här isen har försvunnit, då höjs landet upp och stiger igen. Det kallas landhöjning. Och den här perioden då, när vi hade den här tjocka, tunga isen som låg över hela vårt land, det kallas istid. Men när den här isen började smälta, då rann ju vatten och då kunde till exempel under isen bli som en tunnel så här, där det kom massor av vatten som rann ut. Och då vet ju ni att det kan komma med sten och grus i vattnet. Och då gjorde det här. Så då när isen sen hade försvunnit, då låg de här stenarna kvar. Så det bildats som en ås. Och i den ligger det så här stenar. Och det kallas en rullstensås. För de här stenarna brukar vara runda och rullar. Och de här är ganska stora. En människa kanske är så där liten. Rullstensås har alltså bildats under isen när den smälte. Och ibland hände det att det kom som stora, stora stenar som hade frusit in i isen. Och de där fördes ju med. Och sen när isen smälte, då kunde de brytas loss och hamna var som helst. Och då kallar man dem flyttblock, för de hade flyttats med isen. Så de här orden, livsmiljö, alltså miljön som en viss art lever i. Vi bor här i staden och en fisk bor i vattnet och en fågels livsmiljö, det är väl uppe i luften. Erosion, det är vindar och vatten som flyter och flödar och för med sig jord och ändrar på marken, påverkar naturlandskapet. Det kallas erosion. När det vittrar, då är det berg till exempel som bryts ner av väder och vind. Så berget vittrar, det här ska föreställa ett berg. Och inlandsisen som var jättetjock här i lilla kyrkan gjorde att marken trycktes ner, men nu höjs den upp igen. Och den här perioden då i Nordens historia då en tjock tung is täckte hela marken, det kallas istid. Och den varade ungefär, den började smälta för ungefär 10 000 år sedan. Så det var ett tag sedan den försvann. Och i isen kunde det bildas som stora så här floder under och där fördes det med stenar
som sen låg kvar och bildade rullstensåsar. Och flyttblock blev det när stora stenbitar följde med isen och sen hamnade lite här och var. Så nu kan man naturligtvis ibland hitta en jättestor sten som bara ligger här, en människa. Och det kan man då kalla ett flyttblock. Lycka till!